Det var en gång ett äpple. Äpplet hängde i ett träd i en frukthandlares trädgård. Det var en gång en frukthandlare. Han hade ingen vidare ordning omkring sig. Men en sak var han noga med. Sitt sällsynta röda jätteäpple. Det här äpplet, det kommer att vinna första pris. Första pris vid fruktutställningen. Det är jag säker på. Det var en gång en gubbe som råkade gå förbi en fruktaffär. Frukt! Här var det frukt. Det skulle smaka gott med ett riktigt saftigt äpple. Frukt, fruta, frukt. Banan, banana, platano. Söta och sura och beska och gula och gröna och sköna och fina och fula. Frukt, fruta, frukt. Banan, banana, platano. Skröna och sköna och fina och fula. Frukt, fruta, frukt. Söta och sura och beska och gula. Frukt, fruta, frukt. Frukt var det här. God dag. God dag. Jo, det skulle smaka gott med ett riktigt saftigt äpple. Ett äpple? Absolut. Frukthandlaren tyckte att gubben såg lätt lurad ut, så han tog fram ett konstgjort äpple av plast. Det här är ett verkligt fint äpple. Nej. Oh, det måste bara ligga en stund i solen och mogna innan det går att äta. Det var en gång en mormor som satt under trädet med sin kattunge. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Nu får du ligga här i solen och mogna, som frukthandlaren sa. Gubben märkte inte att han råkade stöta till äpplet, så att det föll rakt ner i huvudet på gamla mormor. Vem var det? Vem var det som kastade? Brum, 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 brum. Lilla. Det var en gång en rektor som kom åkande i sin nya bil längs Storgatan. Brum, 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 brum. Ny bil. Brum, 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 brum. Ny bil. Brum, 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 brum. Jag får ta och ringa till brandkåren så katten kommer ner. Aj, min bil! Mitt plagg! Min bil! Mitt plagg! Ja, min bil! Mitt plagg! Min bil! Hej. Det var en gång en pojke. Min bil! Mitt plagg! Min bil! Min bil! Min bil! Vilket fint äpple!
Det här äpplet ska jag ge till min lärarinna. Det var en gång en lärarinna. God morgon barn. Vi börjar med matematik. Det var en gång en tjuv som inte titta, hade något. Titta fröken, det är till dig. Varsågod, det smakar gott. Titta fröken, rött och runt. Ta emot, det har du förstått. Sitt ner på stolarna barn. Sitt ner, jag kommer, jag varnar er. Om ni inte lyder, jag avskyr såna attityder. Nej, men hur hamnar jag här nu? Vad? Ja, ett ögonblick bara. Så. Det var en gång en tjuv som inte hade något äpple. Titta fröken, det är till dig. Varsågod, det smakar gott. Titta fröken, rött och runt. Ta emot, det har du förstått. Listar utanför vid en vägg som nu känner igen mig. Om han får syn på mig. Fast jag har solglasögon och lös skägg. Det står en polis där utanför. Fröken, det är med dig. Varsågod, jag kommer, jag vaknar er. Fast jag har solglasögon och lös skägg. Ta emot, det har du förstått. Vem är det som har telefonen på i klassrummet? Ja, jag väntar. Nej. Fröken. Jag tror att det är till dig. Fröken? Jaha. Ja. Ja, jag kan fråga. Det är från polisen. Är det någon som har sett en bov med solglasögon och lösskägg? Där är han! Nej, men... Åh, nej! Hörru du, det var inte ditt! Åh, nej! Nej, men hörru du, det var inte ditt! Åh, nej! Nej, men vänta! Det var en gång två brandmän som var på väg för att plocka ner en kattunge. Vilket fantastiskt äpple! Wow! Titta! Hörru, kom och kolla på det där! Helt otroligt! Lilla katten. Ta det lugnt, jag ska bara... Lilla katten. Ta det lugnt, jag ska bara... Lilla katten. Ta det lugnt, jag ska ju bara... Börjar vi jobba. Yes. Mitt äpple! Lilla katten! Hurra! Titta vad fint det har blivit! Mitt äpple! Lilla katten! Mm. Frukthandlaren! Jag måste ge er beröm för ert fina äpple. Mm.
Hur gick då detta till? På det får jag fundera. I denna lilla sista drill som jag har lärt mig utan till. Hur gick då detta till? På det får vi fundera. I denna lilla sista adrill som vi har lärt oss utan till. Hur kan det här fungera? Fast det är så klart, ni har ju sett och kan så mycket mera. Och det som hände var det rätt. Och hur och var och på vilket sätt. Hur och var. Fast det är så klart, vi har ju sett och kan så mycket mera. Och det som hände var det rätt. Och hur och var och på vilket sätt. Applådera.